Walter Nord, Göteborgs universitet, utlånad till Sunet och återkommer till arbetet med Edugain, ett EU-projekt som syftar till interfederation inom akademiska sektorn. Svamid, det här är vad jag kommer att berätta om lite kort idag. Leif har ju redan berättat om Svamid, vad det är och hur vi arbetar där. Björn gav en liten depressiv bild, men jag kan instämma med Björn tidigare att vi har nog delvis gjort en sådan resa inom Svamid också. Gått igenom en del av de här frågeställningarna. Och det tar en stund att få med alla service providers på tåget. Men vinsten när man väl kommer fram blir väldigt, väldigt stor. Men har man för många service providers så blir det är en utmaning. Kommer snabbt att prata om fördelar med interfederation. Nämna två exempel och lite erfarenheter från de exemplen som vi har runt interfederation som finns i produktion och är i drift idag. Och ta en stund med frågor och erfarenheter. Vad finns det för fördelar med att knyta samman flera federationer i en interfederation? Man får ju tillgång till fler tjänsteleverantörer, vilket är bra för de IDP:er som finns, det vill säga de användarna får tillgång till fler tjänster. Och på motsvarande sätt så får ju fler identitetssfärer kan nyttja dina tjänster om du är en service provider. För bra identitetshantering, som Leif och som vi har pratat om tidigare, kostar mycket pengar. Att hålla sig själv i sitt eget system med identiteter är dyrt. Det blir å andra sidan väldigt enkelt för systemet att styra själv. Men nackdelen är att någonstans behöver någon titta någon i ögonen och säga: här är ditt körkort. Bra, du vet att det är du, ditt personnummer. Och lägga in det. Om man har det kravet på identiteter. Men många system har det kravet, och det jag hört idag är att fler och fler har det. Och då är det kostsamt. Och då är interfederation väldigt värdefullt, för då kan du återutnyttja identiteterna mellan länder. Givet att arbetet som vi har hört från Joni med Identity Assurance Framework fungerar. För det är inte givet att en identitet i ett land är likadant i en annan land. Vilket vi har upptäckt i vårt samarbete av och till. Skalekonomin. Kan ju tjäna jättemycket pengar på det. Spara pengar. Ett par exempel på saker som vi idag har i drift i interfederation genom Kalmar och delvis genom Edugain är Fodel, som är en mötesbokningstjänst som Norge erbjuder. Det kommer de lärosäten och de anställda och studenter vid lärosätena som vill använda Fodel, de kommer åt det. Sunet har diskuterat och funderat på att sätta upp en sådan tjänst, men eftersom Norge redan erbjuder den så återexponerar vi den till våra universitet och ger dem möjlighet att använda den. Vi har ett par studenter som läser, svenska studenter från svenska universitet som läser kurs i Finland på distans, ett antal studenter. Inte jättemånga, men det är en marknad som vi ser kommer att växa framöver. Där studenterna inte då behöver få en identitet från det finska universitetet. Jag tror det var Stefan som nämnde att i föregående presentation att behörighet är svårt. Och där kan vi instämma med att det har vi också sett när det gäller interfederation. Behörighet är svårt. Autentisering, inloggning, det är den enkla delen. Men hur man jobbar med behörigheter mellan olika federationer där du har olika förväntningar på vad en student är. En student i Finland definieras olika mot en student i Sverige. Sunets videomötestjänst, Res mindre, erbjuds via interfederation till övriga nordiska länder. Vi har DIVA, ett system som Oslos universitet använder det från Uppsala. Där de, om jag inte minns fel, faktiskt till och med har avtal och är riktig drift. Kalmar 2. Ni ser den här lilla fina botten som en del av oss springer runt med.
Den ursprungliga Kalmarfederationen tog sig fram 1300 någon gång, jättelänge sedan. Och något motsvarande dokument finns idag. Det här är det gamla dokumentet, säger vissa. Det finns bilder på andra dokument. Så här ser det nuvarande dokumentet ut idag. Där återfinns på kalmar2.org. Vi har definierat vad är det för någonting som är vår gemensamma grund mellan Sverige, Norge, Danmark, Finland och Island. Det är cirka 8-9 sidor i storleksordning. Det här gjordes 2009, gick det här i produktion, och det hade föregåtts av ganska långa diskussioner. Det är sponsrat ifrån Nordforsk. Det intressanta med Kalmar 2 är att det finns olika typer av lösningar, tekniska lösningar på federationsstrukturerna i Norge, Sverige, Danmark och Finland. Norge och Danmark har en hub and spoke typ av federation där man har en central punkt som talar å hela federationens vägnar. Medan som Leif nämnde tidigare, i Svamid och Finland så har vi en mesh-federation där varje IDP och varje service provider talar helt för sig själv och väljer att prata med de olika vilka man vill tala med. Detta till trots så fungerar inte federation mellan Sverige, Norge, Danmark och Sverige väl i dagsläget. Vi har stött på en hel del frågeställningar. Förnamn, uttrycker man det, display name, är det förnamn, efternamn, eller är det efternamn, förnamn, då har man med middle name. Vilket då har resulterat att i vissa applikationer så blir det lite lustigt när det står efternamn, förnamn, när man då förväntar sig tvärtom. Det här är standard, det här är harmonisering, det här tar tid att jobba igenom och komma överens om. Det är ännu jobbigare på EU-nivå i Edugame-projektet som jag kommer berätta om strax. Så där har vi, där finns det ingen genväg. Opt-in, det är också så att det kanske är vissa universitet som inte vill vara med i, eller inte vill att deras användare ska få tillgång till tjänster från andra länder. I Sverige har vi en opt-in-klausul, det vill säga att lärosäten väljer att vara med. I Danmark så väljer man att inte vara med, vilket är en annan väg att gå. Och här finns det rätt och fel. Det är bara, man får välja olika vägar. Edugame är samma typ av interfederation som Kalmar 2. Vi syftar på att knyta samman de europeiska federationerna inom högre utbildning. Har varit i produktion sedan 2011, gick igång i april i år. Finansierad av Géant 3 inom FP7-frameworkets EU-projekt. PUL är mycket komplicerat på EU-nivå. När vi pratade tidigare om den här grytan som bestod av 50%, 50%, 50%, så skulle jag nog säga att de tekniska delarna när det gäller interfederation och federation har vi löst. Och det har vi i produktion, det fungerar. De legala aspekterna jobbar vi med. Och där har vi i dagsläget ingen färdig lösning på, eftersom PUL-direktivet, det finns ett EU-direktiv utfärdat 94 med avseende på personal privacy information. Och det är implementerat på olika sätt i olika medlemsstater och vi har inte hittat någon gemensam nämnare för hur man ska hantera det här. Så det är där vi står när det gäller det. Så lagen när det gäller lagområdet på det här är svårt. Inom Kalmar 2 så har vi fördelen av att de nordiska länderna har en någorlunda likriktad lagstiftning runt i det här området. Och inom Sverige är det ännu enklare, för då är det bara en stat. Men det har varit en stor erfarenhet från Edugame-projektet. Samma sak med opt-in för medverkan. De lärosäten som vill vara med i Edugame, i interfederation, de väljer att vara med. Det här ser vi, stöter vi på problem med. Det här är inte okontroversiellt. England vill absolut inte ha det här. De vill peta in alla sina lärosäten. Och vi för diskussioner om man ska göra det. Men i dagsläget så har vi opt-in.
Det är ju finansierat av Géant, som är finansierat av Europeiska kommissionen, och därav riktar vi oss primärt mot Europa. Vi har haft Europa som första mål. Alla federationer är däremot med öppna och gå med. Så här ser spridningen i Europa ut idag. De gröna länderna är de som har allting på plats och tekniskt klara. De gula länderna har skrivit under policydeklarationen och avser att gå med inom en kort tid. Och de blåa länderna testar och arbetar med tekniken än så länge. På en teknisk nivå, väldigt kort, så tar man metadata ifrån de olika medverkande federationerna. Eller rättare sagt, vi tar den delen av en federation som har sagt att man vill vara med. Och sen klumpar vi ihop den separat och skickar tillbaka den till de federationer som vill vara med. EduGain Kalmar 2. Vi knyter samman existerande federationer. Vi skapar inga nya, utan vi knyter samman existerande federationer. Auktorisation, behörighet, är jättesvårt. Man kan förvänta sig att få kanske personnummer i Sverige. Det finns inte personnummer i övriga Europa. Det finns inte alltid en unik identifierare, eller en unik identifierare kan vara av ett format som vi inte är bekväma med, vana vid. Så att från en applikationsperspektiv så är det väldigt svårt att jobba i en interfedererad miljö. När vi idag för dialog med service provider som ska förvänta sig ett visst attributsätt i dagsläget inom den svenska federationen, så är det väldigt, väldigt svårt att förvänta sig att man ska få den typen av attributsätt från Italien. För Italien har en helt annan grund på hur de har byggt sin federation. Och då är det återigen harmonisering, standardisering, och det tar väldigt, väldigt lång tid att bygga det. Men vi är på väg. Tekniken är löst. Vi behöver komma överens om de legala delarna och om de här policydelarna. Hur ska informationen vara syntaktiskt utformad och vad betyder det? Harmoniseringen hade med den punkten en gång till. Någon frågade oss, ja, vad bra, så det kommer komma en standard ifrån EduGain-projektet med vad en student i Europa är. Och då säger jag, nej, det kommer vi inte att göra. Det är upp till varje land att definiera det. Finansieringsmodellen var snabbt uppe här, och det är en intressant frågeställning, att givet att interfederation fungerar väldigt väl. Sunet, som Leif nämnde tidigare, vi är finansierade av Sunet för Svamids del. Vi har en overheadfinansiering. Andra federationer i Europa tar betalt per tjänsteleverantör, per tjänst som kopplar in sig. Säger du att det är gratis att koppla in sig till Sunet, och sedan så åter erbjuder man sin tjänst ut till resten av Europa genom Svamid. Vad innebär det för de federationer som finansieras genom en per tjänstekostnad? En jättebra fråga som jag ser fram emot, för när den kommer upp så har vi lyckats. Så jag ser verkligen fram emot den modellen, den frågan. Det finns fler arbeten som pågår inom interfederationsområdet. Stork är den motsvarigheten till EduGain, fast som den, ska man kalla det, EID. OIX från USA, som Joni Brennan nämnde för tidigare. Det är ett initiativ att koppla upp sig mot amerikanska myndigheter i första hand. Ramverksprogrammet från Kantara, som är det som vi inom högre utbildning säger att det är den som vi tittar på när vi letar efter ramverk i dagsläget. Det är där vi tror att det bästa ramverksarbetet finns. För som jag nämnde tidigare, policyarbetet och de legala delarna är det som är svårt. Tekniken är i dagsläget, skulle vi säga, erfarenhetsmässigt säga, löst. Om man vill se lite mer om teknik och se hur schweizarna har gjort, som har gjort det väldigt, väldigt bra, så finns det en utmärkt presentation som man kan klicka på från den här presentationen senare, som presenterades på Torino Networking Conference i våras. Det finns en online-presentation som jag kan rekommendera att titta på och skicka vidare. 5 minuter kvar, det var frågor.
Therese är på väg med mikrofonen. Hej. Jo, drömde innan där om attributen och att det var svårt att hantera att en student i Italien kanske inte hade samma attribut som en student i Sverige. Har ni jobbat någonting med någon slags attributmappning och översättning mellan olika federationerna inom arbetet? Eller får man de attribut som ursprungsutfärdaren ger till användaren? Bra fråga. Vi har faktiskt evolverat från att vi initialt arbetade med attribut translation. Så att varje land skulle översätta till ett standardiserat sätt av attribut. Och det är det sättet som Stork arbetar med. Att de översätter till ett standardiserat sätt av attribut som de överför mellan olika länder. Problematiken som vi såg med den lösningen var, dels så såg vi att det var privacy. Det bröt mot jag jobbar för mycket på engelska. Det bröt mot privacy-frågeställningar. Och att vi har väldigt många identitetsutfärdare inom universitetssektorn. Det finns i storleksordning 8000 universitet i Europa. Varav i dagsläget i storleksordning 1500 är anslutna till federationer. Och att göra översättningar för alla dessa såg vi vara utmanande. Så vi har sagt att den lösning som vi har idag i Edugain är en mesh-lösning. Det vill säga varje universitet utfärdar attribut själva efter rekommendationer som vi har. Följer man de rekommendationerna så tror vi att då ska det fungera. Och det har också varit att då får vi en låg tröskel för folk att vara med. Men nackdelen är att vi kan inte garantera att attributen kommer eller ser ut på ett visst sätt. Så det har varit en trade-off mellan det ena och det andra. Medan Therese springer med mikrofonen, vilka tjänster är igång idag? Vi har i Kalmar 2 har vi DIVA i Uppsala, vi har Fodel, vi har EMU-tjänsten från Sunet. Inom Edugain så har vi återigen Fodel, ett par tjänster från Tyskland, några tjänster från Spanien. Edugain-arbetet är, skulle jag säga, under uppbyggnad. Kalmar 2 är i produktion. Och där har vi mer erfarenheter. Jag vill bara bygga på föregående fråga. Har ni provat att implementera lokala attribute resolution services då, som kan ta hand om det på ett lokalt plan istället för att göra det på det internationella planet? Du tänker på service provider-sidan? Just det. När man konsumerar allt möjligt som kommer in som man inte känner igen, så kan man bara fråga en lokal attribute resolution service. Översätta det till något begripligt? Ja och nej. Vi har i både Edugain och Kalmar pratar egentligen bara om gränsytan mellan två federationer. Så att vi har egentligen inte talat med service providern direkt hur de hanterar de attribut som de får. Det enda vi har gjort är att vi säger att det här rekommenderar vi att du så som identity provider från en federation skickar när du talar med en annan federation. Så mest nej, vi har inte gjort det, men vi har våra rekommendationer. Det är egentligen det som vi har. Okej, tack så mycket.